Den 19 januari åkte Handelshögskolan till Stockholm för att ordna en så kallad Young Alumni-träff. En alumni-träff för de boendes i Stockholmsområdet som är 35 år eller yngre. Med sig upp till Stockholm hade skolan Olof Rölander som är mental styrketränare och bland annat utsett till 2009 års bästa föreläsare. En utmärkelse som de flesta deltagarna på Young Alumni-träffen verkar instämma i efter att Olof hållit sitt inspirerande och väldigt, väldigt underhållande föredrag om hur man får allt att bli precis som man tänkt sig. Bara han inte är för positiv. Det finns risk med sådana här föredrag som ni ska få uppleva nu att de ballar ur ibland och blir lite väl sådär glada och checka och lite out of context. Men då kan ni slappna av och bara njut nu liksom en timme och kvart. Jag kommer från Sundsvall och då inser du rätt snabbt. Så inspirerande kan det inte vara då. Föreläsningen arrangerades tillsammans med ett av Handelshögskolans partnerföretag, PricewaterhouseCoopers, i deras lokaler i Bonnierhuset i Stockholm. Olof Rölander berättade bland annat om en av fotbollsspelarna i laget Grunden Boys, deras målvakt Ravelli. Han har en metod för att få sin prestation precis som han tänkt sig, det vill säga få insläppta mål att försvinna och inte påverka honom överhuvudtaget. Sen ställer man bara bredben, knyter händerna, blundar och räknar till tre. Och sen... Sen är det inget mål längre. I takt med ökad konkurrens mellan lärosäten om både ekonomiska medel, anslag och studenter har det blivit tydligt hur viktig relationen med tidigare studenter, det vill säga alumner, är. Som ambassadörer för skolan och som värdefulla kontakter med omgivande näringsliv och samhälle. Handelshögskolans alumniverksamhet finns för att bidra till att stärka både alumnernas personliga varumärke och skolans varumärke. Och en viktig del i detta är att arrangera de årliga alumniträffarna för att underlätta för alumners nätverkande och hålla alumnerna informerade om utvecklingen på skolan. Målet är att skapa ett ömsesidigt utbyte. Ingmar Kagnen arbetar för avdelningen för externa relationer på Handelshögskolan där alumniverksamheten ingår. Och är ansvarig för alumniverksamheten och var med och arrangerade träffen i Stockholm. Att satsa lite extra på de alumner som befinner sig i början på karriären är viktigt, tycker hon. Det är så här, vi vill ju gärna fortsätta hålla kontakten med våra gamla studenter. De är våra ambassadörer. När de lämnar oss så kommer de hamna i näringslivet och i samhället. Vi vill gärna att de ska uppdatera en bild av vad som händer på Handelshögskolan. Olof Rölander kom med konkreta tips på hur man kan använda mental inställning till att till exempel få sin arbetsdag att bli både roligare, mer effektiv och kreativ. Hur man kan bemöta kunder och kollegor och helt enkelt få en bättre dag. Föredraget avslutades med att alla deltagare fick göra en övning för att lämna föredraget med energi och en väldigt positiv känsla. Vilket satte en bra utgångspunkt för trevligt mingel efter föreläsningen. Nästa Young Alumni-träff kommer att arrangeras i Göteborg senare i år.